Örebro Hockey Play presenteras av Pitchers. Niklas Eriksson, assisterande coach Örebro Hockey. Vi går in i årets första hockeyvecka här med matchen nu, fredag-lördag mot Frölunda. Vilka saker har ni tryckt på här veckan fram till match? Ja, men det vi har tittat på och vi har ju, ju Malmö-matchen i, i färskt minne, det är ju ändå att stärka upp defensiven och göra bättre saker i defensiven. Och det jobbar vi med på träning. Försöker jobba med egen zon, bli tajtare där. Vi öppnar upp lite för mycket chanser i, i vårt i hus, i vårt eget hjärta. Där har motståndarna fått tag i för mycket avslut. Det jobbar vi med, att försöka få in mer folk och vara mer tajta framför eget mål. En tuff match, 0-6 i Malmö, och sen kom det ett break. Visst 17 hade man velat ha en match två dagar senare då? Det var ju en viss revansch eh, hunger efter den matchen, Ingen snack om saken. Nu har vi fått eh, några dagars vila, nytt år med nya förutsättningar. och har tre bra träningsdagar här fram till så att det, ja, Man kan vända och vrida på det lite hur som helst men jag tycker att det var bra att det blev ett break och vi får träna på de här sakerna som vi behöver träna på, framförallt defensiven. Då. Frölunda har gått bra även det här året efter en tung start. Vad blir viktigt att komma ut i matchen på fredag för Örebro Hockey? Jag tycker det gäller ungefär lite samma sak som vi pratade om mot Skellefteå. Det är ett lag som spelar med hög intensitet. Och de har ett bra självförtroende just nu. De, de, de spelade mot Färjestad igår och, och, och vann med, med 5-0. Så att det är klart att det är ett bra lag vi möter. Samtidigt så tycker jag att det är en utmaning i sig. Och, eh, jag, jag tycker ändå att försvarspelet blir nyckeln. Vi måste försvara oss bra och, och sen verkligen tävla mot dem i intensitet och skridskoåkning. Är det de bitarna ni trycker på framförallt nu i den här delen fram till, till match? Ja, men det är det. Helt klart. Det finns tillräckligt mycket offensiv skicklighet i det här laget tycker jag. Vi måste bli tajtare helt enkelt och försöka få matcherna till att släppa in två mål i snitt per match. Då har vi bra poängchans i matcherna. Du har ju själv en gedigen bakgrund som spelare. När det knyter sig lite och de här poängen inte ramlar in, vad är det för någonting man jagar då för att få den här islossningen? Ja, just det att jaga tror jag inte är själva lösningen utan det är på något sätt att jobba med trygghet och att laget vet vad man ska göra i olika situationer. Och det, det är lite det vi jobbar med den här veckan, just att få ett, ett tryggare försvarsspel. Det är ändå det som är grunden för att sen kunna få spelarna att eh, slappna av och inte behöva tänka så mycket på isen utan mer spela på intuition och kunna släppa loss. och, och Ja, det, det sitter ju lite mentalt individuellt hos vissa spelare. Då får man kanske försöka prata med dem individuellt också och lösa lite knutar där. Uh, för egen del, du kom ju in här för några veckor sedan som assisterande med förflutet nu senast i Almtuna i Allsvenskan. Uh, helhetsbilden Örebro Hockey, hur, hur har det varit för dig då, de här veckorna? Ja, nej, men det var ju lite snabba ryck där för min del. Jag har ju varit huvudansvarig i fyra och ett halvt år som, som tränare. Och sen, uh, fick jag komma, eller förmånen att få komma till ett SHL-lag. Örebro har ju byggt upp en gedigen organisation. Det var det första intrycket med en stabil ekonomi och en SHL-organisation så att säga. Så att det är ju en stor skillnad från, från allsvenskan. Sen har inte jag jobbat med Johan och Eve tidigare men jag vet, jag känner dem som personer. Så att vi har ju liksom fått lära känna varandra under de här veckorna och tyckte Malmöresan på så sätt var nyttig för mig. Man fick sitta i bussen och prata om, om många saker. Det är som man vill spela men ja, så att man lär känna människorna runt omkring också. Det, det är viktigt för mig. Mm. Det här är idrottspsykologiska med tabellplaceringar och sånt här match för match. Väldigt viktigt nu va? Ja men så blir det ju och jag tycker att vi, det kanske låter lite tråkigt men vi, vi måste också fokusera på våra prestationer. Det är ändå det som gör att vi tar poäng över tid och där tycker jag liksom att Malmö Matchen den är inte okej okay i prestation. Där måste vi upp och börja här mot Frölunda. Jag tycker att våra första matcher mot Skellefteå och Växjö, precis. Det är okej okay insatser. Vi är ganska tajta. Vi släpper in två, tre mål. Kan vi ligga där mot, mot bra lag, ja, men då har vi chans på poäng. Så att för mig är det mycket där Det är det som kommer ge oss poängen. Stort lycka till nu i veckan. Tack så mycket.